To live together with God, we must have hope in our heart. För att leva tillsammans med Gud så måste vi ha hopp i våra hjärtan. God never stay together with the hopeless person. Gud stannar inte kvar hos en människa utan hopp. But even though you are in deep trouble, Men även för er, if you don't lose hope, om du inte förlorar hoppet, God will stay with you. så kommer Gud att förbli hos God dig. will lead you. Gud kommer att leda dig. I want to speak about the hope this morning. Jag vill tala om hopp nu på morgonen. The Samaria was besieged by the army of the Syria. Samaria var belägrat av Syriens armé. Syrian king Benadat surrounded the city Samaria with his mighty army. Den syriske kungen omringade Samaria med sin mäktiga armé. So the siege was going on and on, month after month. Så belägringen pågick månad efter månad. So there was a tremendous famine inside of the city Samaria. Så det blev en fruktansvärd svält inne i Samaria. People and animals were dying from starvation. Människor och djur dog av svält. And also the source of water was drying up. Och vattenkällorna torkade också And ut. people inside the city were in desperate situation. Och människorna inne i staden var i en desperat situation. They become hopeless. They despaired of their lives. Och de förtvivlade och de tappade hoppet om sina liv. And one day a king was walking on the wall. Men en dag så gick kungen på stadsmuren. One lady rushed after him. Och en kvinna sprang efter honom. My lord, my king, help me. Min herre, min kung, hjälp mig. So king turned around and looked at her and he said, how can I help you? Så kungen vände sig om och tittade på henne och frågade, hur kan jag If hjälpa the dig? Lord does not help you, how can I help you? Om Herren inte hjälper dig, hur kan jag hjälpa Can I dig? help you by the threshing fields or by wine press? Kan jag hjälpa dig genom vinpressen eller genom att skörda fälten? What troubles you? Vad är det som, vilka problem har du? Oh, she said, yesterday I made a arrangement with my neighbor to kill my son and boil and eat Och together. igår kom jag överens med min granne att vi skulle döda min son och koka honom och äta honom. Today they are supposed to give up their son so that we would boil him and eat. Och idag skulle vi döda deras son och koka honom och äta. But they hid their son. Men de har gömt sin son. And we are starved. Och vi är utsvultna. Oh, that word really struck the heart of the king. Och det här ordet slog in i kungens hjärta. King was angry. Och han var arg. He says, is this judgment come from the Lord? Han sa, har det här domen kommit från Herren? Why should he wait anymore for the answer from Elisha? Varför ska vi vänta längre på svar från Elisa? I swear that I would go and kill Elisha. Jag svär på att jag ska döda Elisa. So he called his messenger and sent to Elisha to kill him. Så han skickade bud till Elisa, människor som skulle döda honom. Prophet Elisha received a revelation from the Lord that king was sending his messenger to kill him. Men Elisa fick ett ord från Herren som talade om att kungen hade sänt människor som skulle döda Elisha honom. said to his people around him, Och Elisa sa till de som var omkring honom, look, this murderer, the king is sending his messenger to take my head off. kungen har sänt sina budbärare att ta mitt huvud. Shut the door close. Stäng dörrarna. He is coming right after his messenger. Han kommer direkt efter sin And budbärare. when the king arrived, Och när kungen kom, then Elisha gave a tremendous prophecy. så profeterade Elisa till In kungen. that situation, nobody could accept his prophecy. Och i den situationen var det ingen som kunde ta emot den här Because it was profetian. too wonderful news to them. För det var för underbara nyheter för dem. He said, look, tomorrow, about this time, there'll be abundant barley, abundant flour at the gate of Samaria. Everybody could buy very cheaply. Han sa, imorgon vid den här tiden så kommer det finnas överflöd av mjöl och korn. Och alla kan köpa det de behöver. But the prime minister of the king laughed loudly. Men premiärministern som kungen hade, han skrattade högt. Look, if God could make a window open in heaven and shower down the things, how could this thing happen? Och han sa, om Gud skulle kunna öppna himmelen och låta allt det här strömma ner, det skulle det ändå inte kunna hända. Elisha said, you shall see, but you shall not eat. Och Elisa sa, du kommer att se det med dina ögon, men du kommer inte att äta av det. Think of that. They were in total despair. Tänk på det, de var i fullständig förtvivlan. Then suddenly here, Elisha come and give a glorious prophecy. Och så kommer Elisa och ger en fantastisk, underbar The profetia. prophecy was not
the 10 years after or 1 month after. Profetian handlar inte om det som skulle hända om 10 år eller ens en månad efter. Han sa imorgon, At this time, vid den här there'll tiden, be abundant flowers. så blir det överflöd av mjöl, överflöd av korn. Everybody could come and buy and eat. Och alla kan komma och köpa och äta. So nobody could believe. Så ingen kunde tro på det. But God gave a hope to the people. Men Gud gav hopp till folket. Then there were 4 leprous persons sitting outside of the wall. Och så fanns det 4 spetälska män som satt utanför muren. Their nose was decayed away. Deras näsa hade försvunnit They bort. lost their fingers. De hade förlorat sina fingrar. And they had sore all over the body. Och de hade sår över hela kroppen. They were very dirty people. Och de var väldigt smutsiga människor. But they were sitting together in front of the gate of Samaria. Men de satt tillsammans utanför stadsporten. And they were talking to each other. Och de talade med varandra. Suppose we enter into the city. Tänk om vi går in i staden. There is famine. Det finns svält där. We'll die there. Och vi kommer att dö där. Suppose we sit here and wait. Om vi sitter här utanför och väntar, Still we die. så kommer vi ändå dö. What shall we do? Vad ska vi göra? Let's rise up and march toward the Syrian army. Låt oss marschera till arameernas ner. Instead of sitting down there in despair, Istället för att sitta kvar i förtvivlan, they decided to march toward hope. så bestämde de sig att marschera mot They say hoppet. that Syrian army may kill us. Då sa armé kanske dödar But oss. still, yet there is hope. Men det finns fortfarande So hopp. whether we die or live, Så låt oss gå. we will march toward the hope. Vi ska, vare sig vi lever So eller dör, they ska vi marschera started to mot march. hoppet. Så de börjar marschera. And they were falling down. Och de föll ner. And they encouraged each Och other. de uppmuntrade They said, varandra. rise up and let's march. Och de sa, ställ dig upp så fortsätter vi marschera. Again they fall down. Och efter ett tag så föll en annan. That made a great noise. Och det förde oväsen. But they rose up again. Men de ställde sig upp But the igen. amazing thing is the Syrian heard a tremendous noise of the tank and marching sound of the army. Men under tiden så hörde arméernas armé ett förfärligt oväsen av marscherande människor. Because when these 4 leprous persons were marching with hope, För de här 4 spetälska marscherade mot sitt hopp, God joined with them. så gick Gud med dem. And God was marching toward with them. Och Gud marscherade med dem. So when they were shouting, Så när de skrek, God put a big PA system in front of them. så hade Gud en stor ljudanläggning framför And dem. Syrian army heard a tremendous sound of the marching of the soldiers. Arméernas armé hörde ett enormt läger av marscherande arméer. And when they fell, Och när de föll, God made that sound as a big rolling sound of the tank. så fick Gud det att låta som ett stort torden. So Syrian army, Så den armeniska armén, when they were just ready to make a meal and eat, när de precis skulle laga mat och äta, suddenly they were hearing tremendous sound of the marching army. så hörde en del av dem en marscherande armé. Oh, the sound of the chariot. Och det var ljud av vagnar. They said, my God, they hired the Egyptian soldier and the soldier from Hittite to attack us. Och de sa, oj, de har lejt in Egypternas armé och Hettiternas armé. And all of them rose up and they began to run for their lives. Och alla ställde sig upp och började fly för sina They liv. left their silver and gold behind. Och de lämnade kvar det de hade They där. left the flowers and barleys behind. De lämnade mjölet och kornet bakom They sig. left the horse and donkey behind. Och de lämnade hästar och åsnor They bakom even sig. left their shoes. Och de lämnade sina skor till och med. And they were running for their Och de lives. sprang för sitt liv. And nobody else was left there. Och ingen av dem var kvar där. And when the 4 leprous persons arrived at the site, Och när de 4 spetälska kom fram till deras there läger, were no one soldier left. så fanns det inte en soldat kvar. They entered into the tent. De gick in i tältet. They ate. De åt. They ate. De åt. And they searched and hid the silver and gold. Och de letade fram gömt silver och guld där. And they entered another tent. Och de gick in i ett annat tält. And they gathered together all the silver and gold. Och de samlade ihop allt silver och guld. Then they said, no, we can't stay here alone. Och de sa, vi kan inte We stanna här must länge. bring this news to our people. Vi måste gå tillbaka med de här So nyheterna till vårt they folk. rushed back to the city. Så de sprang tillbaka They till said, staden. hey, Syrian army all fled. Och de sa, arameernas armé har flytt. And when the king searched and found out that they all had left, Och när kungen undersökte och såg att alla hade flytt, the government opened the door and gate of the Samaria. så öppnar man porten till Samaria. People flooded out and began to loot the camp of the Syrian army. Och människor sprang ut till arameernas They läger. brought
to the Samaritan city so much of the flour and barley. Och de tog med sig så mycket mjöl och korn tillbaka till So Samaria. the food was like a dust on the ground. Så mat fanns precis som damm på marken. Even very poor people could buy with cheap price. Och även fattiga människor kunde köpa till And billigt pris. people were rejoicing. People were all flooding to the place where they could buy the Och food. människor gladde sig och de flödade fram, And the strömmade prime fram minister, the king, tried till to där put maten order fanns. to the people. Och den här premiärministern, han försökte stoppa But people trampled människorna. upon him and he was killed. Men människorna trampade ner honom och han blev dödad. Israel was delivered. Israel blev befriat. They were not delivered by their army. De blev inte befriade av sin armé. They were not delivered by their politician. De blev inte befriade genom sina They were politiker. not delivered by their scholars. De blev inte befriade genom They deras were not lärde. delivered by the famous people. De blev inte befriade av berömda människor. They were delivered by the prophets of Elijah. De blev befriade genom Elias They were profetia. delivered by the marching of these 4 leprous De blev persons. befriade genom de här 4 spetälska They som were marscherade. delivered by the message of hope. Och de blev befriade av ett budskap om hopp. Because when Elijah proclaimed the hope, Därför att när Elisa proklamerade hopp people laughed at him. så skrattade människor åt honom. People laughed at these 4 leprous Och de persons. skrattade åt de här 4 spetälska. They were nobody, nothing. De var ingenting. They could never deliver Israel. De kunde aldrig befria So they Israel. didn't even pay attention to Så de them. brydde sig inte om dem ens. But they were different from other people. Men de var annorlunda jämfört med Because andra. they had hope in their För de heart. hade hopp i sitt And hjärta. God was paying attention to the hope. Och Gud ser hopp. If you don't have hope in your soul, God will discard you. Så räknar Gud bort dig. If you are despaired in the life, Om du är förtvivlad i ditt then liv God can stay with you så together. kan inte Gud vara tillsammans Because med dig. God is light. För Gud är ljus. Hopelessness is darkness. Hopplöshet är mörker. Light can stay with darkness. Ljus kan inte vara med mörker. God cannot stay with despaired people. Gud kan inte vara tillsammans med förtvivlade. People in the world are like people inside the city of Samaria. Människor i världen är som människorna i Samaria. People are besieged by the Satan. De är belägrade av Satan. They are besieged by the sin. De är belägrade av People are syndtricket. taken prison by the power of darkness. Människor är tagna fångna av mörkrets They were makter. in despair. De var förtvivlade. They are in hopelessness. De är utan hopp. And they are waiting for the message of hope. Och de väntar på ett budskap. You can be the Elisha of 20th century. Du kan vara Elisa i det här You can be årtusendet. the Elisha in 20th century. Du kan vara Elisa i det här You say, århundradet. I'm nobody. Och du säger, jag är I'm ingen. not well educated. Jag är inte välutbildad. I'm not powerful person. Jag är inte en kraftfull I'm person. no fame, no name. Jag är inget namn och ingen Who am berömmelse. I that God would use? Vem är jag som Gud skulle Look kunna at the använda? 4 leprous persons. Se på de 4 They spetälska. were leprous people. De var spetälska They were människor. separated people. De var avskilda av They were folket. discarded by people. De var borträknade på But marken. they had hope in Men de their hade heart. hopp i sitt hjärta. So they rose up. Så de ställde They sig upp. marched. De And marscherade. God joined with them. Och Gud gick And med God dem. performed the Och Gud miracles. gjorde ett You mirakel. are better than the 4 leprous Du är persons. bättre än de spetälska Don't personerna. underestimate yourself. Så undervärdera inte dig själv. May people despise you. Om människor But raktar dig. God respects you. Men Gud är Because för you dig. have hope in your För du heart. har hopp i ditt hjärta. Hallelujah. Praise the name Halleluja. of the Lord. Prisad vare Gud. When I was pastor in second church, När jag var pastor i min andra församling I had about 12,000 members. så hade jag 12 000 medlemmar. But still, Korea was quite poor. Men de var, Korea var When fortfarande we fattigt. decided to go out to the Yonggi Island to purchase land to build a church with 10,000 people. Men vi bestämde oss att flytta till Joidoön och köpa mark och bygga en kyrka för 10 000 personer. Gathered together elders board. Jag samlade tillsammans mina äldste I said we should go out to Yonggi Island. och jag sa vi borde flytta till Joidoön. At that time, that place was a desert area. Och vid den tiden var det en vildmark, öken. Nobody would like to go out there. Ingen tyckte om att åka dit. But I said we need a big place. Men jag sa vi behöver stor plats. Everyone would bring their own car. Alla tog sin egen bil. My car age will come.
Därför man kommer att åka med bil. Den tiden kommer. And we need a lot of big parking place. Och vi behöver mycket parkeringsplats. And our elders laughed. Och mina äldste Because they skrattade. all passed through the war. They experienced Och Korean de war. hade gått igenom Koreakriget. So they tasted the poverty. Så de hade smakat fattigdomen. And they took the poverty as their fate. Och de såg fattigdomen som sitt öde, And bestämmelse. they were very slow to receive hope. Och de var väldigt tröga att ta They emot said, hopp. Pastor, De sa, pastorn, in our time, i vår tid we will never have my car age. så kommer vi inte ha så mycket bilar. We don't even have the age of my bicycle. Vi har inte ens cykelns tidsålder i vår We tid. don't own the bicycle even. Vi äger inte ens en cykel. How could we own our own private car? Hur ska vi kunna äga vår egen But privata I bil? said, wait. Men jag sa, vänta bara. In less than a decade, På mindre än 10 år each of you will drive your own så car kommer to our var och church. en av er köra er egen bil till vår kyrka. And we will need a parking area at least for 3,000 to 5,000 cars. Och vi måste ha parkeringsplats för åtminstone 3 till 5 000 bilar. All the people laughed, Och allihopa skrattade. but I didn't laugh Men jag skrattade inte. because I had hope. För jag hade hopp. I had hope. Jag hade hopp. So we went out to the Yoido Island. Så vi åkte ut till Yoidoön. And all the people said that now he is doomed. Och alla människor sa, nu är han dömd. Oh, now he is besieged by his arrogance. Nu är han belägrad av arrogans. He is going to fail. Han kommer att misslyckas. But in 1974, Men when 1974, I completed my building, när jag fullbordade bygget, 10,000 ministers gathered together in my church. kom 10 000 pastorer och predikanter And tillsammans i min every kyrka. one of them shook hand with me. Och alla skakade hand med mig. And they said, we knew that you could build this Och de sa, church. vi visste att du kunde bygga den här kyrkan. And every Sunday, we have more than 5,000 personally driven car come to our church. Och varje söndag hade vi mer än 5 000 personligt ägda bilar som And kom we till need kyrkan. a big parking area. Och vi behövde stor parkeringsplats. If I had not come out to the Yoido Island, Om vi inte hade flyttat ut till we Yoidoön, wouldn't have had this large church. hade vi inte haft den här stora... Brothers and sisters, Bröder och systrar, whole world is being besieged by the hopelessness. hela världen är belägrad av hopplöshet. But we are free Men vi är fria because of Jesus på grund av Christ. Jesus. Jesus is our hope. Jesus är vårt hopp. He is in you. Han är i He dig. is in you. Han är i dig. He is with us here right Han är med now. oss här just nu.